Arvid, timmar kvar till nedsläpp mot Skellefteå. Vad känner du inför matchen som väntar här ikväll? Nej, men det ska bli kul. En härlig utmaning. Så det ska bli kul med match. Det är andra matchen som du kliver in som ordinarie forward. Om man tittar på den första mot Djurgården till torsdags, vad säger du själv om ditt eget spel? Jo, men det var en gedigen insats tycker jag. Kändes bra. Så något att bygga vidare på här idag. Så det ska bli kul. Det har ju varit en tuff säsongsinledning med en skada för dig och så vidare. Vilket har kanske gjort att möjligheten inte har kommit förrän nu. Hur tufft har det varit? Nej, men det är klart det är alltid tufft att vara skadad. Men samtidigt får man försöka se det positivt. Jag har kunnat jobba på extra där med Martin och kört. Ändå kunnat hålla igång skridskoåkningen, så det har varit skönt. Har det gjort att du kanske är mer förberedd för att kliva in och spela? Ja, jo, men det tycker jag. Jag känner mig nästan i bättre shape efter skadan än vad jag var innan. Så man kan ju se det från två olika perspektiv när man får en skada. Men det har varit bra, så det är bara att köra nu. Spela med Jimmy och Henke. I den formationen, vad blir din uppgift? Nej, men jag tycker vi kompletterar varandra rätt bra där. Försöka sätta defensiven men ändå kunna skapa chanser offensivt och kunna bidra på så vis. Målet då framöver är att få ännu mer speltid och jobba till så fler minuter. Ja, absolut. Så är det.